Och samtidigt då som det här mötet hålls i USA så fortsatte idag NATO-debatten här hemma i Sverige. Ja, och en av dem som idag kommenterade både den svenska NATO-ansökan och den turkiske presidenten, det var Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Ja, men det är en oerhört svår balansgång, det måste man ha respekt för, tror jag. Alltså det, jag kan kosta på mig och konstatera att Turkiet är ingen demokrati så som vi känner demokratier i västvärlden. Erdogan är en islamistisk diktator, mer eller mindre. Sverigedemokraterna samarbetar ju inte med regeringen om utrikespolitik. Och det blev tydligt idag att det låter olika från Jimmy Åkesson och statsminister Ulf Kristersson när det gäller hur demokratiskt Turkiet är. Så här kommenterade Ulf Kristersson i fredagsaktionen med den upphängda dockan vid Stockholms stadshus. Jag ser mycket allvarligt på detta. En slags låtsas avrättning av en utländsk demokratisk valledare. Det är extremt allvarligt. Även utrikesminister Billström visade stor förståelse för de starka reaktionerna från Turkiet efter aktionen. Den här ilskan är berättigad. Det är inget land som hade accepterat att man genomför skenavrättningar av demokratiskt folkvalda ledare på det här viset på öppen plats. Att utrikesministern använde ordet skenavrättning fick kritik. En skenavrättning är en tortyrmetod där offret ska tro att den kommer att avrättas. Men aktivisterna liknade dockan med avrättningen av den italienska diktatorn Mussolini. Både statsminister Kristersson och utrikesminister Billström har efter detta kritiserats för att krypa för Erdogan och inte stå upp för yttrandefriheten. Men idag försvarar sig statsministern med att det bara är NATO-motståndare som är kritiska. Och på påståendet om att krypa svarade han. Att de var helt fel. Det är min korta besked. Att vara emot NATO-anslutning, det är en sak. Det kan man stå upp för. Men det betyder ju inte att de som är för NATO kryper för Turkiet. Det har pratats mycket om den svenska NATO-ansökan den senaste veckan. Hur tycker du att regeringen har hanterat Turkiet och Erdogan? Det går inte att förhandla med diktatorer och det har ju visat sig nu. Vad borde Sverige göra då? Jag måste vara väldigt tydlig, måste upp för svenska grundlagar. Det har inte den här regeringen gjort på tillräckligt tydligt sätt. Hur anser du att den svenska regeringen har hanterat Erdogan och Turkiet i den här frågan? Ja, men ofantligt dåligt. Språkrör för Miljöpartiet, Aron Emilsson, Sverigedemokraterna, ordförande i riksdagens utrikesutskott. Och jag ska också säga att vi har bjudit in regeringspartierna som har tackat nej till att komma hit. Märta Stenevi, vi hörde här, du är väldigt kritisk till regeringens hantering av den här frågan. Vad tycker du är de största felen som regeringen har gjort? Men jag tycker att det är väldigt problematiskt att man går ut och uttrycker sig så som man har gjort. Vi har hört Kristersson prata om att det är ett sabotage och att det här är ett hot mot rikets säkerhet och den typen av ordalag. Att man upplever den här aktionen som obehaglig, det har jag stor förståelse för på ett personligt plan. Men däremot så har vi en väldigt stark yttrandefrihet. Vi lever i ett land där man både kan kritisera makthavare på olika sätt, där vi också har utrymme för en väldigt hård satir, och det behöver vi ha, det måste vi ju orka stå upp för även ifall regimen i Ankara blir kränkta eller känner sig upprörda över detta. Det är inte statsministerns roll att bry sig mer om Turkiets känslor än att värna den svenska yttrandefriheten. Men varför kan inte regeringen så att säga fördöma den handlingen att hänga upp den där dockan utan att för den skulle hota yttrandefriheten eller vilja förbjuda aktionen så att säga? Jag vill säga igen att vi personligen kan ha åsikter om olika aktioner. Det var det, och vi har också möjlighet att ha en debatt. För att vi har en så stor stark yttrandefrihet så kan vi också ha en debatt om vad vi tycker om olika typer av aktioner. Men när man i sin roll som statsminister går ut och jämställer en aktion, en satirisk aktion med sabotage, då ligger man oerhört nära Turkiets diktator Erdogans retorik kring att det skulle handla om terrorism. Och då är vi plötsligt i tassmarknaden på någonting helt annat, där man använder sin roll som statsminister och regering för att försöka dämpa uttrycken för kritiken mot Turkiet. Och det däremot går emot den svenska yttrandefriheten. Aron Emilsson, hur tycker du att regeringen har hanterat den här frågan om dockan?
Jag tror det är viktigt att hålla två tankar i huvudet samtidigt. Jag tror, och det verkar vara tydligt, att det här är ett sätt att försöka sabotera Sveriges anslutningsprocess till NATO. Och det kan riskera Sveriges säkerhet och Sveriges säkerhetspolitiska utveckling. Där är jag helt samstämmig med regeringen. Samtidigt så är det viktigt att hålla den svenska yttrandefriheten högt. Och jag håller inte med om att det här kan liknas vid en skenavrättning eller liknande. Det var en demonstration och en manifestation mot Erdogan och Turkiet. Men är du det har kritisk vi för till att regeringen har gått ut och fördömt men inte samtidigt talat lika högt om yttrandefriheten när det här hände? Ja, jag tycker det är viktigt att understryka också för Turkiet och Erdogan som har stora utmaningar med sitt rättssystem och sitt styrelseskick att det kanske är det man behöver arbeta på snarare än att fortsätta peka med nya pekpinnar om vilka individer Sverige ska utlämna eller ha uppfattningar om svensk yttrandefrihet eller Sveriges grundlagar. Vi har ju hört Jimmie Åkesson idag att ni då som parti ni är bekymrade över att Sverige riskerar att gå för långt i den här balansgången då. Att regeringen balanserar på en väldigt slak lina, tror jag att han sa. Vad kan du ge för exempel på att regeringen har då är nära den där gränsen för där man inte borde vara? Jag tycker att man idag är tydlig. Sverige och Finland har uppfyllt våra åtaganden i det trilaterala avtalet med Turkiet. Och nu är det Turkiets tur att leverera. Vi har gjort vårt, vi ska inte göra mer. Där är man tydlig och där är man rak och ärlig och det är bra. Sedan så gäller det nu att också peka på för Turkiet och för NATO-kollektivet att det ligger i Turkiets intresse också att Sverige och Finland blir medlemmar av NATO. Det kommer att garantera den kollektiva säkerheten och bygga vår säkerhet gemensamt. Men du tycker inte att Sverige kryper för mycket för Erdogan och Turkiet, eller? Nej, man har varit tydlig nu med att vi kommer inte att gå med på några nya avtal med utlämningar av individer som inte våra domstolar kan bevilja eller godkänna. Vi har ett självständigt och fritt rättsväsende och rättssystem och det tycker jag är viktigt att understryka. Märta Stenevi, vad säger du om Arin Emilssons ställningstagande här? Jag tycker att det är väldigt intressant att se vilken otrolig skillnad det har varit i regeringens kommenterande på en aktion som ligger helt inom yttrandefriheten och de faktiska hängningar som har genomförts i Iran där det har varit oerhört tyst och där man till slut nu meddelar att man har pratat med ambassadör men de har gjort det hemligt och utanför offentlighetens ljus. Turkiet är ett av de länder i världen som ligger absolut sämst till när det gäller demokratisk utveckling och som dessutom har en väldigt negativ spiral. Vi ser ju och har sagt från början att om vi ska vara en del av NATO så måste NATO börja införa ett demokratikrav och det måste vara möjligt också att utesluta medlemmar ur NATO. Vi kan ju inte gå in i en försvarsallians där vi låser upp oss på ett samarbete med diktaturer som går i helt fel riktning. Vad säger du om det? Jag tycker det är viktigt att Sverige inte går in med några förbehåll eller krav av något slag när vi går in med öppna kort och ett öppet sinne i ansökningsprocessen. Det var den tidigare regeringens beslut och det är den här regeringens beslut. Och det är precis så övriga nordiska länder har gjort historiskt. Jag tycker det är väldigt viktigt. Sen är det självklart så att vi kommer behöva ta varje tillfälle också med Turkiet att lyfta på alla lock och påpeka att man har själva också problem man behöver åtgärda. Det låter ju olika när Moderaterna och Sverigedemokraterna beskriver Turkiet som land. Billström har kallat Turkiet för en demokrati. Han har sagt att landet har en folkvald regering. Ni pratar om ett antidemokratiskt system och om en islamistisk diktator. Det låter som att Sverigedemokraterna och regeringen har helt olika bild av vad det är för land. Ja, vi har låtit samstämmiga under hela den här processen och det vill jag undersöka, men däremot är det viktigt och klart och tydligt. Men det där var väl inte samstämmigt? Det är viktigt och klart och tydligt så att Sverigedemokraterna har haft och har en stark kritik mot Turkiet i styrelseskick och demokratisk utveckling och vilken form av islamism som också har greppat tag om statsskicket. Och det här är inget vi kommer att begrava, bara för att vi är en del av en NATO-process. Men däremot tycker jag det är oerhört viktigt att ha is i magen och låta den här processen nu ros i land. För det är det som kan garantera svensk säkerhet i det här läget. Vad tycker du att regeringen ska göra i det här läget när den här processen har dragit ut så mycket på tiden och blivit
på det här viset med nya krav som alltså, kommer? Det är väldigt uppenbart att det inte har funnits någon plan från vare sig den förra regeringen eller den tillträdande regeringen nu kring hur man skulle hantera detta. Det är också väldigt tydligt att kalla Turkiet en demokrati på det sätt som utrikesminister Billström gör. Det är ju ungefär som att säga att Ryssland är en demokrati. Att man genomför val innebär inte att man har ett demokratiskt styre. Och nu måste vi ju både markera oerhört hårt mot Turkiet, men det måste också till en diskussion om vad är det vi går in i och hur ska den sammanslutningen, det samarbetet kunna fungera om det bygger på vetot från en diktatur. Tycker du att Sverige ska dra tillbaka sin ansökan? Nej, det tycker jag inte i första hand, för att vi är mitt i den processen nu. Vi var väldigt kritiska till hur vi gick in i den här processen, och det är ju ingen hemlighet att vi är väldigt kritiska till medlemskapet, men vi har också sagt att nu är vi i den processen. Däremot är det pinsamt att se hur dåligt förberedd den svenska regeringen har varit på den här processen, och vi måste komma ikapp i det. Och vi måste kunna börja ställa riktigt hårda krav på att de vi går in i en försvarsallians, de som ska få insyn i hela vårt försvar som vi ska träna och öva och försvara tillsammans med, de måste ju vila på demokratiska grunder och inte vara diktaturer. Jag frågar dig, Emilsson, med tanke på ändå den kritik som vi har hört från Jimmy Åkesson och lite från dig här idag mot Turkiet. Hur ser du på risken att ni är ju regeringsunderlag? Hur ser du på risken att det sinkar den svenska NATO-processen? Nej, det tror jag inte att det gör. Det är uppenbart så att vi säger och har sagt hela tiden, och jag kommer nyligen från Finland och vi försöker gå i takt i alla mått och steg kring det här, att vi ska ha is i magen. Processen har nu sin gång. Det är inget som äventyrar NATO-anslutningen. Naturligtvis så är man intresserad av den inrikespolitiska debatten i Sverige, men det kan ju inte hindra oss från att uttrycka alla de åsikter och funderingar och bekymmer som finns om Turkiet som stat. Jag är också övertygad om att USA och NATO-kollektivet i stort kommer att se till att Turkiet sent om sidor också går med på att ratificera den svenska och finska NATO-anslutningen. Men ändå är det helt uppenbart att det är just det hindret som regeringen nu upplever. Tack så mycket bägge två för att ni kom hit ikväll. Tack.